Ja, jag får vara nöjd. Nu ska jag... Det har varit lite högt ändå. Jag ska kunna vinkla den där uppe. Jag ska gå och vinkla den nämligen. Så den blir rak. Men den kommer inte upp där. Den når inte upp. Vart fan var den någonstans nu? Och det är här. Här är det. Ska väl nå. Jag ska trycka in en knapp här och sen ska jag rätta upp den här. Han får vara så här idag. Då kan jag lägga så han blir rak. För att det är som dagsola. Nu är det inte så dagläggare. Solen är där. Så den kommer ju den här vägen. Mitt på dagen. Här står han. Ja, den är inte lika stor som den förra. Det är det som är problemet. Den var ju 4 meter. Den här är 300. 3 meter. Ja, men någon nytta gör den. Den här skuggar där borta nu. Men mitt på dag skuggar den här. Det är det som är vitsen. Jag klipper på den här skiten. Det är ingen sax. Det är ingen som försvunner, va? Nej, jag tar kniv. Men det är hål i fanskapet där uppe här på ena sidan. Det är inte sytt där. Det ska vara reklamation egentligen. Tycker jag. Det här. Här. Det är luftspalt. Det kanske ska vara så. Jag vet inte. Men det går att böja den här. Så den blir rak. Det böjer en. Jag böjer en häråt. Här böjer man. Där trycker man med fingret. Och sen böjer man. Så prova. Stå här. Ja, det gör vi imorgon. Nu ska vi bara rätta ut den sen. Jag visste att det skulle bli rakt. Det har ingen roll. Det har ingen betydelse. Nu ska man ju ta fundament och räkna upp det. Men det har ingen betydelse för att man ska kunna böja den där. Det gör vi med det. Det blåser väl ingenting i natt. Det är bra att det där tyget får bli... Det är nylon. Har det varit tyg så... Mitt på dagen, då täcker han här. Det är sant. Nu är klockan, vad är hon? 3, 4, 5, 6. Nej, men det är mycket nu klockan. I eftermiddag. Det blir varmt i mörda, ser du. Min mun blir varmt. Här är det svalt och skönt. Har vi. Ja, det är 15 här inne. Det är... Då ska man haft en badenstol här, vet du, och ligga och sova här i natt. Inte när det blir tropisk värme, vet du, då blir det fint här inne. På natten när det blir så här svettigt. Så vi 20 grader kallt, det är varmt på natten. Men det blir inte för augusti. Ser du där det? Oj, oj. Lars, han har varit i Filippinerna. Han tyckte det var varmt där, sa han. Han hade AC. Fuktig värme. Sant. Men han skulle ha varit bredare. Så. Men man kan inte få allt här i livet. Vad fan är det som ligger på taket där uppe i skuggarna? Jag får sluta ner och titta sen. När han blir sträckt. Vi ser länge han håller. Men det som är gjort av trä, den höll ju skitlänge. Det var inte svällde ju då, så att om det är metall då kan inte de här grejerna svälla. Och så fick man inte, kunde inte veva upp den, utan då fick man ju dra upp den.
Och det är metall här också, så det är inga problem. Att det inte var rakt, det visste jag ju. Det är fundamentet som är snett krokigt. Ja, men det har varit så när jag satte den där järnrör. Jag visste att det skulle bli krokigt. Jag hade inte en svattpass. Det är lugnt. Jag vet inte om det går att böja dem. Det går att rätta upp dem. Överdelen. Men att han så, sen kommer att blåsa, det är en annan sak. Det går att plugga, sätta ner träkilar eller någonting. Så den inte rör sig. Jag får upp i natten så får han... Det blir pressveckorna, det blir fint. Lite regn också skulle inte skada. Och färgen, den kommer inte att bli så där. Den är brun nu nästan. Det där är inget beige. Men när solen får hålla på en stund så kanske han blir vit. Det brukar bli vitt, vet du. Det är lite varmt ute. Ja, men jag ska inte vara i solen nu, gubbar. Gamla gubbar ska inte vara i solen ute. Det är helt onödigt. Nu kom det en sån där. Ska ut då. Se igen en jävel. Han sitter där. Han är där borta. Ja, de dör ju för fan. Jag har ju smetat fönsterrutorna med lite... Där står jag. Vad heter det? Det var lagorn förut. Flugor. Det var nog vitt pulver de hade på rutorna förut. Vet du. Lagårdsfönster. Fast man hade lagårdsfönster. Ja, det här är fina grejer, det här. Den här pennan, det håller i många år, vet du. Stryker man en rand på fönstret, vet du. Flugpenna heter det. Det är väl inte olagligt. Jag har haft den i 5-6 år. Det är effektivt. Man ska inte själv gå med fingrarna, utan det är flugorna som ska gå på pennan. Nu blir det sträckt där. Ja, det är inga flugor här som har bulat. Och det är en fluga, två flugor där. Man kan inte plocka upp dem hela tiden. Det får ju bli en 10-20. Jag hade myror där, flygmyror förut. Från förra året, massor med myror. De svärmar ju på hösten. Jag får vara nöjd med det där. Jag skulle ha gjort det för 2-3 år sedan. Laga parasollet, det där som var trasigt. Den indiska kostar 1200 spänn. Det är snår, vet du. Det kostar 500 spänn. Det är värt det. Man blir van, vet du. Det är mycket bättre kvalitet, tror jag. Det håller längre. Och det är tillräckligt i Danmark, verkar det som. Jytsk. Det står någon jävla adress i Danmark på Jylland. Men det kan ju vara så att de importerar det någonstans. Det är också de fabriker någonstans, danskarna i Indien. Ja, det är så det går till. Alltså man investerar i sådana länder. Som Bhopal hade de i Indien en gång i tiden. Kemiindustri. Med det här bolag. Och Wallenberg kom in i Indien nu. De säljde väl lastbilar och chassin alltihopa det där. Men det gick inte att göra det på 70-80-talet. Och det gick att sälja vapen. Kruppkanoner, Boforskanoner. Det har varit en skandal där med vapen. De är i krig, vet du, Kashmir, va. Då ska man inte sälja vapen till någon part där. Men det skete i Wallenberg. De sålde till alla, vet du. De skiter i vilket. Fast vi inte fick göra det. Man ska inte sälja vapen till de som är i krig. Enligt lagstiftarna. Men det skete de i. Nu kan vi det här. Hej då.